Under sommaren har jag tagit många sticklingar och bärbuskar. Dels för att jag bara tycker att det är väldigt roligt, men också för att jag har planer på att fortsätta rama in delar av trädgården med just ätbara buskar. Och förra veckan visade jag hur jag förökar buskarna med sticklingar. Idag ska jag visa nästa steg, nämligen vad jag gör med dem när de har rotat sig. Och nu i början av augusti så har inte bärbuskarna så där jättemycket kvar av sin växtperiod innan de ska gå i vila. Men ändå tillräckligt för att växa till sig till ordentliga plantor innan jag förbereder en övervintringsplats. Och jag ska förstås visa det också senare. Det här är jostabär. Det hade lika gärna kunnat vara krusbär eller vinbär eller någonting annat. Men det är alltså jostabär. Och de togs som sticklingar då för 5-6 veckor sedan. Och nu har rötterna kommit och sträcker sig här längs krukans kant. Och det ser jättefint ut tycker jag. Idag ska jag plantera om dem så att varje liten stickling får en enskild kruka. Och det är ju ganska lockande att så fort sticklingarna egentligen har fått rötter sätta ut dem på själva växtplatsen. Men jag har själv förlorat massor av fina sticklingar genom att vara för snabb med att sätta ut dem. För barn, djur, några snedsteg i stora stövlar och lite för bråttom i kombination med dåligt minne och sådär. Och sen är den där efterlängtade plantan inte längre en planta utan bara en torr liten pinne som har förgåtts. Och därför föredrar jag att låta sticklingarna växa till sig i kruka. Kanske att de får stå här till nästa sommar eller nästa höst innan de sätts ut. Det finns ett undantag och det ska jag visa i ett klipp lite senare. Det är i ärlighetens namn inte särskilt billigt att köpa bärbuskar. En planta kan kosta allt från 60 spänn upp till 400-500 kronor beroende på om det är en speciell sort. En sån här jostabuske till exempel kan kosta lätt 150 kronor. Så det är en väldigt bra idé rent ekonomiskt att lära sig att hantera sticklingar. Dessutom är det rysligt kul.